Nu var det ju dags att tända lamporna, för nu börjar det skymma lite. Och då är det ju en annan nackdel. Kommer knotten, de är hemska. Satan vad de kräken bits, alltså helvete. Jävla äckelmygg. Knotthelveten, fan. Åh, fy helvete. Åh, vad äckligt. Jag vill inte gå in på jävla knotten och banda, fy fan. Ah, fy fan. Det är verkligen en helt underbar årstid för att jobba utomhus. Det är helt underbart. Helvete. Jävla äckelmygg. Jag tänker åka härifrån. Åh, vad äckligt. Nej! Jag tappar min träsko. Jag kommer få in tusen jävla knottäckel i hytten. Den här arbetsmiljön, det finns inte att få någon annanstans. Så att, jag tror jag stannar här resten av mitt liv. Knotthelveten. Fan.